Hej och välkommen till Tobelito testar. Idag ska jag testa Rapture Rejects. Ett spel som dök upp på E3 sommaren 2018. Och jag tror inte så många höjde ögonbrynen på det, men jag anmälde mig till betan och under hösten så fick jag ny fräsch kod av spelet varje fredag som man kunde hoppa in och testa de nya funktionerna som hade gjorts under veckan som gick. Och resultatet finns nu på Steam att köpa för en billig peng. Jag tycker liksom kolla in det, det är riktigt grymt. Vad är då Rapture Rejects? Jo, det är ett Battle Royale-spel där man ser i isometriskt. Nämligen att man ser uppifrån, lite snett uppifrån. Och storyn i spelet är väldigt enkel. Det är så att undergången kommer och Gud tar bara med de goda människorna upp i himlen. Och då får ju de onda göra upp om de sista platserna. Och det sker genom ett Battle Royale slag. Där den ensamma, där det bara står en ensam kvar i slutet med den gyllene biljetten till himlen. Spelet i sig är uppdelat i två faser. Den första fasen är att man ska springa runt och försöka hitta den gyllene biljetten och sedan försöka överleva sist av alla andra. Det speciella med den här fasen är att man kan respawna hur många gånger som helst. Och som sagt, det gäller att vara den sista med biljetten. Fas 2 sen är precis likadant. Men skillnaden i den här fasen är att man inte kan respawna. Är man död så är det kört. Då får man logga ut och logga in igen och försöka göra bättre ifrån sig nästa gång. Under spelets gång så kan man samla på sig olika saker också för att förenkla din kamp mot slutet. Man kan samla på sig boots, man kan samla på sig mat och drycker för att hjälpa till med hälsa och andra saker under kampens gång. Man kan även samla på sig upp till två sorts vapen och dessa hittar man i byggnader runt om på kartan eller genom att döda andra deltagare. Det går även att plocka upp olika typer av utrustning. Man kan plocka upp olika skydd, olika skor för att öka farten när man springer runt. Man kan hitta ryggsäckar av olika slag. Man kan även hitta böcker som gör att man kan ladda om sina vapen mycket snabbare. Och man kan hitta opticals som de kallar det i spelet. Nämligen att man kan öka distansen som man ser. Vilket är väldigt bra. Jag ska visa lite gameplay alldeles strax. Men svårare så är det faktiskt inte. Så jag tycker faktiskt man ska springa in på Steam och köpa det här. Och då får man ju bygga sin egen lilla gubbe precis som jag har gjort här i spelet. Och sen kan man välja vilken server man vill spela på. Det finns Nordamerika, Europa, Asien eller Sydamerika. Jag tror inte för tillfället det är så många i Europa som kör. Det brukar ta ett litet tag för att komma in där. Så vi kör väl Nordamerika. Och sen kör vi Find Match. Ska vi se om vi hittar någon här. Här ser vi då hur väntrummet ser ut. Här ser man alla som ska vara med. Man springer runt här. Så det är lite fort, vi ska leka upp. Så, nu är vi inne i spelet. De här utrustningarna ser vi då till höger här. Där plustecknena. Och de här sakerna man kunde hämta, mat, dryck och så vidare. Det ser vi där nere, längst ner till höger. Där det står 7, 8, 9 och 0. Där trycker man för att använda de specifika föremål man hittar.
så springer man runt här. Man har ett sikte som man styr med musen, sen använder man tangenterna för att springa runt och leta i boxar. Och precis som alla andra Battle Royale-spel så har vi självklart en cirkel. Det ser vi här. Och i det här spelet så är det inte vilken cirkel som helst, utan helvetets cirkel som blir allt mindre och mindre och försöker fånga upp alla. Så här springer man omkring. Försöker hitta så mycket bra grejer som möjligt innan man ser någon. Det är precis som alla andra Battle Royale att man, det är bra att vara lite lyhörd och lyssna riktigt ordentligt, så kan man höra att det är någon i något hus runt omkring en. Här verkar det ha varit någon redan. Nu var vi inte jättemånga på den här banan just, så det kan ta ett litet tag innan vi hittar varandra. Men som sagt, det här spelet finns på Steam. Det kostar cirka 150 kronor. Om ni inte vill köpa det där så kan man ju alltid... Vart hörde jag någon här? Så nu är det bäst då. Somebody has the ticket! Take him out! No. Nobody is coming back from the dead this time. Och shit. Och det värsta är att man måste stå still när man laddar om det. Där kan man såklart rotera kameran också. Vilket jag tycker är helt suveränt. Ja, det fick jag med. Och då kan man ju som sagt respawna i den här fasen, och i fas 2 kan man inte göra. Jag lämnar spelet. Kanske inte kan det. Hur som helst så finns det här spelet på Steam som sagt, 150 kronor. Annars så finns det på Humble Bundle, där man betalar en summa varje månad för att prenumerera på spel. Där finns det nu i månadens pack. Och då är det ju såklart helt gratis. Eller det är ju inte, det kostar 12 dollar. Men då ingår också massa andra spel. Så det är betydligt mindre än där på Steam. Men jag tycker att ni ska checka in det här. Och lämna gärna en kommentar om vad ni tycker om det. Och i beskrivningen så hittar ni även länkar till mina sociala medier. Och vår Discord-kanal. Som jag tycker att ni ska joina. För det är riktigt skönt gäng som hänger där. Så hoppas att vi ses snart igen. Tills dess, ha det superbra. Hej då!